41,15 eller 51,14. Kan du beräkna arean av en kvadrat om du vet om kretsen? Förklara. Ja, kanske det. Som vi har en kvadrat här nu då. En fråga kanske, en kvadrat. Så där är den ju. Vi ser att den här är en kvadrat. Okej. Med sidan A till exempel. Okej. Så omkrets på den här är 4a. Okej. Och kan du beräkna arean av en kvadrat om du vet om kretsen? Förklara. Och för att räkna a så dividerar vi med 4, dividerar med 4. Så har vi a är lika med omkretsen dividerar med 4. Så är det bara. Okej. För att räkna arean nu då är lika med a upphöjt till 2. Så vad du kan göra är sätta in då a. Så har du omkretsen dividerar med 4 upphöjt till 2. Vad du kan göra är omkretsen upphöjt till 2 dividerat med 16. Så är det bara. Så till exempel nu då. Det hade vi ju ett exempel här 24 innan. Alltså omkretsen är 24. Så räknar vi arean är lika med 24 upphöjt till 2 dividerat med 16. Så får vi 24 upphöjt till 2 dividerat med 16. Så fick vi 36. 24 kvadratcentimeter ser vi. Centimeter. Så man behöver inte gå igenom den här processen. Alltså 24 är lika med 4a. Dividerar med 4, dividerar med 4. Så har vi a är lika med 6. Sen tar vi area är lika med 6 upphöjt till 2. Då får vi 36 kvadratcentimeter. Man behöver inte gå igenom den här. Om ni vet att arean är omkretsen upphöjt till 2 dividerar med 16. Som vi har gjort här. Då svaret är sant. I V-frågan då, så är det så här. Kan du beräkna arean av en rektangel om du vet om kretsen? Det finns förklaring som man kan hitta. Kanske lite svårare att förstå än den andra. Men det bästa är att du kan ha samma omkrets. Men olika area till exempel. Så till exempel jag har arean som är, jag ska ge ett exempel som är arean basen gånger höjden som är 24 till exempel för att börja med. Och det kan vara att basen kan vara 8 och 3, höjden är 3, kan vara 24 och 1, kan vara 12 och 2. Det kan vara 6 och 4. Det kan vara också 48 och 0,5. Och om man räknar på omkretsen på dessa. Den här också. De är inte lika. Därför är 2 multiplicerat med basen är 8 multiplicerat med, med 2. Multiplicerat med 3. Då har du 16 plus 6. Det är 22. Och här, den här är, omkretsen på den här är 2 multiplicerat med 24. Och därmed 2 multiplicerat med 1, 48. Så får du 49 här istället. Så ser du att jag har samma area men olika omkrets. Så det går inte att räkna det. Så även om jag skriver en omkrets. Så jag kan inte räkna arean på den. Jag hoppas att ni förstår det. En annan förklaring är att omkretsen är lika med 2 multiplicerat med b. Och därmed 2 multiplicerat med h. Och sen tar jag 2 som är gemensam faktor b plus h. Omkretsen dividerar jag med 2. Dividerar jag med 2. Så har jag b plus h. Lika med 0 dividerat med 2. Eller inte 0, omkretsen.
Och även om jag löser H, alltså subtraherar med B, subtraherar med B, är det omkretsen dividerat med 2, subtraherar med B är lika med H, den här är 0. Så räknar jag arean på den, så är jag basen gånger höjden. Och basen är basen, höjden är omkretsen, dividerat med 2, det här är omkretsen, subtraherar med B. Så får jag B multiplicerar med omkretsen, dividerar med 2. Subtraherar med B upphöjt till 2. Som du ser här är att jag har fortfarande B, det vet inte jag vad det är B. Så det går inte att räkna arean när du vet vad det är omkretsen, men inte B. Så det går inte att räkna det heller.